nästan från kanten också. Mycket det blir. Ska jag hälla på lite linsvätska på kanterna? Vänta, häll lite till på. Kan jag hälla lite på kanterna några droppar? Det är inte fast. Här måste jag ta med. Oj. Här är det glömt. Mycket. Mm. Det kom på sig jättebra. Mm. Nu fastnar det för rätt. Men det är stort fast det var vi. Det ser ut som marshmallow. Får jag blanda? Ja, vänta. Du kan hälla på linsvätska så blandar jag. Är det tunt? Börjar vi. Snart börjar det bli slime med. Sa jag att jag kunde det här? Vi kan detta utan till. Ja. Jag började med slime typ i höst förra året. Men det ska ju vara så. Ja, visst. Coolt. Det är ganska Var det extra bra det där limmet eller? Men det är alltså... Var det ett bra lim? Det är det bästa i Sverige i alla fall. Vad har du för lim då? Eller jag har ansiktsmask. Peel-off. Jaha. Det är lite bättre för händerna men det funkar. Oj. Man kan ha det också. Kolla! Jag känner. Ja. Oj. Jag tror jag är lite så. Ta bort på skinn. Kan jag jobba med halva? Mm. Hjälp. Eller du kan jobba. Oj. Vad är det? Oj. Ska jag hjälpa med linsvätska? Vänta. Jag kanske... Ja. Kanske lite till raklöv. Eller Raklöv. vänta. Det är så. Lite till linsvätska. Du tar över burken. Det blir sånt. Jag vet. Som maräng. Ja. Jag tycker det ser lite som marshmallow. Häftigt. Smält marshmallow typ. Linsvätska. Synd att du inte hade bikarbonat. Varför då? För då behöver man inte ta så mycket linsvätska. Jag vet. Fastnar ju fortfarande. Men... Kletigt. Mm. Sen kommer det inte bli det. Får jag känna? Det börjar... Nej, Du har inte såna fingrar. Jag ska... Det är så härligt. Med maräng. Oh, det börjar inte fastna. Oj. Vill du smaka maräng, Moa? Nej. Både lotion och remedy. Det behöver man inte. Man kan Det är just det. Man kan ta i det sen. Oj, hej pappa! Hej. Lite till. Oj, Nu kommer den inte vara klar. vänta. Ta lite på min hand. Jobba. Åh, det är så Men skönt. vad händer om man tar i karamellfärg nu då? De blir den. Då blir det nog lite randig blå. Alltså lite... Den blir inte helt blå. Man får ju jobba in det så. Mm. Får jag bara känna? Oj. Lite till linsvätska. Typ. Det är så konstigt att man kan göra det med sådana konstiga grejer. Ja. Ja. Lite, alltså, Att det är det man behöver. Först, innan jag inte visste att man kunde göra det hemma i huset, så visste jag inte vad linsvätska var. Nej. Inte jag heller. Vad är det där? Det. Linsvätska. Eller ja, det är det. Använder de det också? Får jag prova att ha det i handen? Vänta. Alltså vi måste jobba in det här så att det inte är så... Får jag göra det? Det finns inte håret. Oj. Det gör det. Jag ska göra sånt där fint som alla gör. Får jag hålla i det sen? Ja.
är så himla kletig. Du tar bort från skeden. Det är ganska mycket. Det är mycket men. Är det där fluffy slime eller? Ja. Det du tänkte Vad gör man göra. annars för slime då? Clear slime. Clear slime. Juggly slime. Det finns så många olika. Och sen så finns det Sånt där dirty slime eller vad man säger. juggly. Det står det. Ja. Det där. Jag gjorde Haha. bra. Det var lite för skeden. Det här. Oj, den var... Jag vill bara se det snabbt. Annars bara... Nej. Det här är riktigt skönt att hålla på med. Ja. Jag ska köpa sånt till. Ja. Fast det finns för 10 kronor också. På TGR. Tiger. Där har jag varit idag. Alla dem. Ja. Är det nära Det Padula? heter tydligen, det har bytt namn till Flying Tiger. Men det är ju TGR. Åh, vad bra. Jag vill ha lite mer fluffy. Det är väldigt fluffy ändå. Ska jag lägga den på bordet?